Kopiera grupper mellan kurser. Går det? Ja visst, det går alldeles finemang. Förutsättningarna är att samma studenter finns i bägge kurserna, för det går inte att kopiera över studenter. Därför är det bra att vänta med kopieringen tills terminen är igång och alla studenter har hunnit registrera sig. I den här kursen har jag massor av grupper och bland annat har jag skrivpar här, där studenterna är indelade två och två. Och de skulle jag vilja kopiera över nu till nästa kurs. Och det gör jag så här att på fliken skrivpar i den kursen där jag har grupperna, där klickar jag på importera. Men istället för att klicka här uppe på den stora bilden så går jag lite längre ner och så väljer jag ladda ner deltagarlista som CSV-fil. Och nu gäller det ju att veta var jag sparar den, så därför väljer jag att högerklicka och välja spara länk som, så att jag också får välja vart jag sparar. Och jag vill faktiskt ha den på skrivbordet. Och så sparar jag den. Och där är jag klar i den kursen. Om jag vill kan jag bara gå tillbaka här. Det spelar ingen roll. Sen går jag in i den kursen där jag vill ha den här gruppuppsättningen. Om du nu var väldigt uppmärksam så kanske du lade märke till att jag har en student färre i den här kursen. Men jag kör på ändå så ska vi se vad som händer. Och allra först så måste jag nu göra en ny gruppuppsättning, så jag klickar på knappen för gruppuppsättning för att få den här fliken. Och ja, för enkelhetens skull så kallar jag den för skrivpar, precis som det hette i den förra kursen. Och jag väljer att jag ska skapa grupperna senare. Och så sparar jag den. Och sen går jag återigen upp till importera. Men den här gången ska jag ju inte ladda ner, utan jag ska ladda upp. Och då gäller det att få hit den här filen som jag nyss laddade ner. Och det kan jag göra genom att klicka på raketen och leta upp den. Eller eftersom jag sparade den på skrivbordet så kan jag bara dra in den och släppa den här. Där är mina grupper skapade och det är då exakt samma grupper som i den förra kursen. Jag saknade ju en student och därför är det ett skrivpar som nu bara består av en student. Och då är det så att om nu den här studenten skulle registrera sig senare, då kommer han inte att automatiskt åka in i denna gruppen. Utan när studenten har registrerat sig så kommer den studenten att hamna här under icke-tilldelade. Och jag får i så fall som lärare dra in studenten i den gruppen där den ska vara. Och därför är min rekommendation att vänta ända tills grupperna ska användas med att göra det här så att alla hinner registrera sig.